Ja. Men de står ju helt fel. Ja, de står ju helt fel. De står ju och kampar där och bygger ett väldigt grejer. Här har vi en plats. Där vill vi helst inte stå. Och sen har vi en plats där. Så det finns, än så länge finns det ju två platser. Tar vi den längst ut, då kanske vi förvirrar någon så att de inte, tar den här i och för sig. Fast jag vill ju, vi ska ju helst inte stå längst ut till hundarna. Nej, ställ det här. Här. Ja, men det finns ju som sagt, då får vi ju strunta i att ha camp. Nej, det går inte. Vi kan ju inte ha camp, för det står ju andra bilar. Ja, jag vet. Men de kanske åker nu, vi får se. De hänger ju tvätt, så det tror jag att de åker. Nej, jag tänkte på dem bredvid. Här har de Danmark och... De kör sitt lilla egna race här. De ska åka och hänga tvätt. De är precis tvättat här. Ja. Vi får ha camp med dem. Grillplats, men det blåser rätt mycket. Och här kan man sitta då. Vi får se hur det går. Nu fick vi härliga nya grannar här. Jocke och Jea i Laika. Det måste ju varit min eller låg innan du kom. Ja men gud vad roligt. Fastän det blåser så blir det grillning här. Nu ska vi köra och vända här så att det blir dörr mot dörr med våra Laika grannar här. Väldigt nära. Akta så du inte kör på dem bara. Vi grillar här i regn och väder. Men det är nedsänkt grill så jag tror det blir bra. Här har vi färsk ost, fyllda paprikor. Jag har gjort en liten potatissallad. Så jag har gjort en liten grillmeny här. Så det blir baconinlindade äppelklyftor, potatissallad, rebensspjäll, kyckling, svamp och paprikaspett, vad heter det? Pepparrotskräm. Nej! Och inlagda färskostpaprika, ja. Och så lite korv om man vill ha det. Så jag tror vi blir mätta faktiskt, vi och grannen. Nu ska vi grilla på allvaret. Det är en jättefint ordnad grill här. Laikas äventyr och vi Gullerullas äventyr. Eller Laikas husbeslut. Nej, jag vet inte vad de heter nu. Laika heter de i alla fall. Jeanette och Jocke, våra vänner. Det är verkligen snabba svängar i vädret. Mm. Igår var det regn och vi frös och fick sätta på värmen. Nu är det sol. Man kan bara gå så här i linne. Och jag tror husbilen Laikas äventyr. De har liksom satt upp allt här. Titta vad fint. Åh! Oh.
Jag har ju knappt varit inne här. Yeah. God morgon! God morgon, god morgon! Underbart väder! Men eller hur, det här vädret skulle vi haft igår. Ja. Verkligen. Ja. Vakna i allvarets färger och ljus och göken gol i morse. Mass andra fågelljud, grodljud, jag vet inte vad. Så fint. Så idag ska vi gå till fågelstationen. Det var ju så regnigt igår så vi fick vända. Det blir mysigt. Och så all den här ölandstenen som de har byggt med. Så himla mysigt också. Informationstavlorna. Och... ja, det är så härligt. 5 husbilar stod vi. Det är egentligen 4 platser. Men det var en som inte brydde sig om det. Så är det ju också med husbilslivet. En del följer regler och en del inte. Så fint. Så otroligt vackert. Gula heter. Det är som natt och dag. Ja, verkligen natt och dag. Så det är lite som savann här nästan. Ska de upp igen? Det var lite annorlunda än vi var här sist. Gud vad kallt det var då. Mycket härliga fågelljud här. Nu kan ju inte jag så många, men väldigt behagligt. Ska se ute vid fågelskådarplatån där. Där det är lite mer vatten. Här är det så uttorkat nu. Sist vi var här så var det ju väldigt mycket ljud kring de här vattendragen här. Längs med spången. Så varmt och skönt. Det här är perfekt väder. Enbuskarnas doft. Och örternas dofter slår emot den. Ja, det är väldigt speciell doft. Men inte upptäckt någon annanstans. Ja, kanske Gotland lite då. Möjligtvis. Men det är väldigt, väldigt speciellt här. Så alla de här nyponrosorna också som verkar samexistera så fint med enbuskarna. De sticker upp här och var. Juni. Vad kan det vara? Mellan 20 och 25 kanske. 22. Så perfekt väder. Det blir så nära
naturen och vädret när vi åker husbil också. Det blir närmare än när vi bor i huset. Det är olika sätt. Olika upplevelser. Det är det jag gillar med husbilsliv också. Det här med att upptäcka nya ställen. Både i natur och stad och samhällen. Ja, det är verkligen en gåva. Eller fågelhuset. Fågel. Säger man då? Fågeltrampen. Där man kan titta på mossan. Det är mer och mer ljud. Ju närmare jag kommer mossen där. Ja, där sitter någon och låter också. Jag vet inte vad du är för någon. Här är möckelsmossen. Här kan man sitta och spana och njuta. Så ska man väl egentligen ha kikare kanske om man ska känna igen alla de här fåglarna som porträtteras här. Snälla då, jag kan lägga. Oj, där var en stor fågel. Var det en fjäril hon ville hoppa ner till? Ja, två malar. Ja, var det de som lekte? Törstiga nu. Ja, är det nog. De ska till vattenhålet nu. Det är rena djungeln här. Ja. Jo, där var det spenar, ja. Jag tyckte den första där såg inte jag något på. Ska du bajsa lite i vattnet? Ja, och där badade ni. Tur att inte du badade. Jag tänkte passa på att gå tillbaka nu. Gör det. Ja, kan vi göra det. De är nu upptagna i vattnet ett bra tag.
där. Oj, så skönt. Oj, så skönt. Där är Doris. Då var det Doris. Hon bara nej. Hon gillar ju vatten ändå. Nu var det ljummet. Ja, det var ju fiffigt. Var det huset då? Jag tror att det var det. Nej. Stolen heter Isabella. Sätt på den på henne får jag se. Ja, hon lyfter på skånken. Där är alltså som man... Då blir inte knäna översträckta nämligen. Där passar den. Ja. De finns i andra färg med. Ja, precis. Det passar det bra ju. Det där är väl skönare än pallen? Ja, lite skönare faktiskt. Lite skönare bara. Ja, men jag ligger jättebra, men absolut, det får ju städa med hela min. Ja, exakt. Det det ja, nej, men det kanske det får bli. Fast det är klart den tar plats också. Nu blev det Mustang-träff här plötsligt. Mustang. Mustang, Sally, number. Så skönt. Då kan man turas om lite så här. Ja, absolut. Det var jätteskönt. Ja, kan jag göra. Ja, det fick vi ny parkering i alla fall. Övar vi på att de ska stå där inne så att vi kan få lite egen tid här ute. Vi behöver öva på att ha dem i husbilen. Vi hamnade mitt i en Mustang-träff här. Här kommer de en efter en. Gud så roligt. De ska ha liksom grillfest här. Alla Mustangerna. Det var ju för roligt. Husbilarna står ju här och bilarna står här. Herregud, hur ska alla få rum här? Tänkte jag skulle hälsa på sen. Classic Mustang Club Sweden Crew. Den är jättefin. Han har byggt den helt själv av en... Hej då! De... Åh, fjärilen!
Det gör vi. Oj, så nu. Han blir naken yogik på skinn, jag vet inte. Ja, det kan hända. Oj, vad mycket vatten. Det bara rinner ner från taket. Va? Nej, de vill ge sig iväg här innan alla så de inte hamnar, blir inträngda. Hej då, Jocke. Husbil är Lajkans äventyr. Oj då, är de... Nej! Fullt upp här med att skälla ut alla mustangerna. Lämnar vi ett fullsmäckat möckelmoss. Där har de föredrag. Han vill inte se den här häftiga brandbilen. Men det får väl bli en annan gång. Kanske träffa på den igen, vem vet. Nu åker vi mot nya äventyr. Ja, då kör vi vidare. Och lämnar Mustang-träffen till ödet. Nu såg inte jag riktigt, men pallen är ju inne, eller hur? Yeah. Allt är med. Verkligen. Det såg ju väldigt ganska plant ut ändå. Ja, det gjorde det. Man kan ju ha klossarna. Ja.
gult, men det ser man inte riktigt heller tyvärr. Blåklinten. Ja, häftigt.